Ja, har vi inga andra frågor så tänkte jag passa på att hälsa några nya besättningsmedlemmar välkomna. Först har vi här Zlatko Slavic, ny barchef i Seashell Bar. Hej allihopa, ni kan kalla mig Zlatten. Ska han ta över mitt jobb? Men någon måste göra det. Sen har vi Ritvan Nevalainen, första maskinist, även fackligt ombud. Hej. Hej. Så Katja Hoffman, kryssningsvärdinna. Det är jag. Och slutligen Roy Ramström, värd på spa Freja. Hej på er. Ja, ni ska vara hjärtligt välkomna till oss här på Freja och hoppas ni ska trivas hos oss. Ja, då hade jag väl inget mer att tillägga. Så skepp och hoj. Minnu. Se mig.